den här scenen Nancy Åkers bar på ett torg i Sverige. Men den är inte otänkbar på de platser där svenska vapen används. Det här är ett helt vanligt torg, precis som det finns miljontals liknande torg i hela världen. Det här är personer som inte alls visste att död och lidande väntade på dem. Det är inte offren för den svenska vapenexporten heller. När vi lägger upp det så här vill vi visa att det här är konsekvensen, den yttersta konsekvensen av den svenska vapenexporten. Vi alla har ett ansvar att säga nej till den svenska vapenexporten. Vi alla har ett ansvar att se till att det här inte händer på riktigt. Vill du vara med och säga ifrån, så kommer vi göra någonting liknande nästa lördag på Södermalmstorg klockan 4. Då är det teatertribunalen som anordnar. Det är samma sak, samma mål. Vill ni vara med så kommer vi göra någonting lördagen efter det och lördagen efter det och lördagen efter det. Tills vi känner att nu jävlar räcker. Nu ska den svenska vapenexporten upphöra.